Idag så kommer en ny städerska och ska städa här hemma. Det är jättesmutsigt. Jag skäms att hon ska komma in och tro att jag är en rutten människa. Om mitt hus, jag kan inte ha det mitt emellan. Antingen är den rutten som fan eller den ren som fan. Så den här perioden har den varit rutten som fan. Så jag har inte städat på ett tag. Hej! Lima. Camilla från Städpulsen. Välkommen in. Hon kom själv. Vart är de andra? Så jag blev lite panikslagen. Jag tänkte, alltså, den här tjejen kommer dö. Tycker så synd om dig idag. Flirting. Jo, så det är bara nedervåningen vi ska göra. Det blir bra. Jag är ingen bara moppa och dammsuga människa, utan det är lite mer lister, undergrejer, bakom soffan, under mattan. Allting ska typ tvättas med klor och benen på bordet. Och har du frågor så är det bara att fråga. Okej? Där det inte syns, det är där det är smutsigt. Och där det är smutsigt, det är där smutsen kommer ifrån. Försvinner det inte, då är huset inte rent. Japp! Kör vi då? Ja. Nej, men alltså, jag började också städa då, för att det kändes som att jag kunde inte bara sätta mig ner och titta på henne när hon städade, för att jag tyckte att det var respektlöst. Jag knyter min slöja som de i Egypten när de städar. Så det känns som att jag måste hjälpa till, för att jag känner mig respektlös. Så min städning kommer från min mamma. Det är en sjukdom som jag och min mamma, och jag tror att Elias också har. Nej, men alltså, vad är det som sitter fast så det blir så? Men det blir så med matfett och sånt. Okay. Så det är därför du ska ha sånt medel som stöter det ifrån lite. Mm. Han städar så fint. Ja, som ängel. Jag måste fylla på lagret med fönsterputs. Men han var jätteduktig, sån ängel. Nej, idag är han mitt favoritbarn. Oh my god! Så duktig! Men nu har vi det under kontroll. Han städar jättebra med fönsterputsen, men när man ser åt honom att plocka undan så gör han inte det. Det är dammigt. Jag tror att kusten är klar. Hur går det, Camilla? Det går bra. Jag är snart färdig. Så jag tar golvet ut och tvättstugan, sen är det klart. Okej. Okay. Alltså barnen, jag måste typ hota dem för att de ska plocka undan. Det är ni som bestämmer, det upp till er. Plocka undan, ni får Lego. Plocka inte undan, ingen Lego. Eller men nu är jag färdig. Är det? Okej. Okay. Det är superrent. Jag är faktiskt jättenöjd. Så bra, hon är bra faktiskt. Älskar. Superfint. Men tack så mycket för din tid och hjälp och städ och allt. Tack för att jag fick komma. Tack själv. Ha det så bra. Detsamma. Hej då. Hej. Jag var nöjd med städningen. Men när hon gick så började jag städa igen. Det är inte för att hon har städat dåligt, utan nu känns det som om jag måste storstäda jag själv. Men hon var jätteduktig, faktiskt.